Det är på den där så. Han får trampa på den han gör. Då var jag prata med honom och muntra upp honom. Han får inte stycka nu. Lite mer. Såja, bra. Vad bra det. Nu gör vi inte mer där. Okej, kom med mig. Oj, försvinner du? Oj, det är mer. Det är spännande.